På tur står tango, ikväll med underrubriken Rädsla. Sån ångest. Det är populärt att ha ångest idag. Man kan ha ångest för i stort sett allt. Ifrån att inte få den lägenhet man vill ha, till att trosorna krymper i tvätten, till att man har fått den största finnen i pannan just den kvällen man ska träffa sin nya kärlek. Såna världsviktiga saker oroar vi oss för. Och det är ju inget fel i det, men kan man kalla det för ångest? Det är väl ändå ett hån emot dem som är drabbade av de farliga tankarna och det svarta mörkret. Roger, brukar du säga sådär, jag har ångest för i stort sett allt? Nej, jag håller nog med dig att det skulle vara ett hån. Alltså att det är ett starkt ord för mig, det skulle jag inte använda. Nej. Roger, kan man säga så här om dig? En riktig tuffing. En kille som har varit jätterädd, men också en tuffing som inte har duckat för någonting. Ja, jag har nog varit ganska tuff, det har jag. På det yttre viset då, genom att jag har haft tuffa machoyrken. Berätta, vad har du gjort? Senast sist jobbade jag som marin tungdykare, alltså dykare inom marinen i 10 år. Och sen har jag hållit på med mycket sporter, hockey, karate. Ja, och andra såna här riktiga killgrejer. Ja. Mm. Hur var det med kvällsövningarna då? De nattliga aktiviteterna? Då satt jag ju så här, fast jag drack inte precis Ramlösa utan det var någonting starkare. Och kanske satt och pratade med någon söt tjej eller bara drack. Va? Mm. Så att det var ju, det bestod mitt liv av jobb, träning och mycket krogen. Och mycket tjejer? Och mycket tjejer också, ja. Vad var det så viktigt för tjejer? Vad skulle du bevisa då? Ja, det har ju alltid varit det att jag vill bevisa att jag duger för den jag är. Och sen att visa grabbarna då, att man var en riktig karakar. Mm. Men vad var det där med att du var så rädd? Det är lite svårt att tro på den här tuffa grabben som fixar allt. Ja, det visste jag ju egentligen inte om då, att jag var rädd. Utan det har ju visat sig senare när jag har stannat upp i livet och verkligen börjat känna efter. Så jag kan ju säga att jag har varit jätterädd för att känna. Det är ju därför jag har rusat på hela tiden. Jag har varit arbete och träning och krogen och tjejer och allt det vi pratar om. Du är från Tornedalen. Mm. Hur var det där? Hur var det med känslor? Tyst och stark. Tyst och stark. Ja, det är väl det som vi där uppe är kända för, att vi är de tysta som säger på sin höjd. Och det stämmer, menar du? Ja, visst, det är en liten myt, det är det. Visst är det det. För när man börjar skrapa på ytan hos de, speciellt de killar som bor där uppe, så finns det mycket mjuka, fina sidor. Men det gäller ju att man gör det, börjar skrapa lite grann. Du är storebror? Jag är störst av de 4 grabbar. Var du en sån kille som fick ta hand om de andra 3, så att säga? Ja, det är ju ganska naturligt att det blir så. Så att, visst, det har jag gjort. Det har jag fått göra. Jag blev ju stor ganska tidigt då. På något sätt. Ett vuxet barn kanske man ska säga. Mm. Mm. När kom förändringen? Idag kan du visa känslor. När kom den stora förändringen? Det är ganska precis 5 år sedan som jag jobbade i Indonesien. Och kände att det var någon form av vändning på gång. Vi hade börjat avveckla företaget som jag hade tillsammans med min kamrat nere och hans flickvän. Och så hade jag semester en vecka. Och hamnade mitt i en stor fest hos några bekanta. Och festen slutade 7 på morgonen och jag mådde piss. Mm. Och till saken hör att jag alltid undrat hur det är att bo i ett kloster. Så då tänkte jag att nu jäklar, om någon gång så gör jag det nu. Så då tog jag kontakt med ett kloster som jag redan kände till innan. Och så åkte jag dit och gick en sån här 10-dagars retreat som det kallas för. Mm. Vad innebär det? Ja, för det kan ju vara olika saker. Men i det här fallet så var det så att jag var där i 10 dagar och mediterade. Och att meditera, det innebär att man är tyst
och bara tittar inåt. Va? Om jag har jobbat som dykare och dykt i de djupa haven så var det här första gången jag verkligen dök in och tittade på vad som fanns inne i mig. Vad hände då då? Ja, det var tungt och jobbigt. Jag tänkte avbryta efter 5 dagar. 5 dagar i tystnad och sparsamt med mat och ingen folk att snacka med. Och sånt. Men jag fortsatte och sen när jag kom ut därifrån, när jag lämnade klostret efter 10 dagar så åkte jag iväg till en liten ö med en kamrat och så promenerade jag tidigt en morgon på stranden och jag bara föll ihop. Så grät jag och det kändes som en vårflod på något sätt. Det bara kom och kom och jag grät hela dagen och det var helt underbart. Alltså. Det var en förlösande gråt. Det var första gången du grät på väldigt länge? Alltså. På väldigt länge, det måste vara 20 år. Alltså. Det var helt fantastiskt. Och det sa jag till mina kamrater som bodde i, detta var i Thailand och det var ett buddhistiskt kloster jag hade varit på. De sa till mig, Roger, de kan inte säga R så de säger L. Så de sa, Roger, no good, meditation, no good. Det var inte meningen att du skulle börja storbörda? Nej, för det väckte så mycket hos dem. Men för mig var det helt underbart. Och sen så kom du hem. Vad berättar de då? Alltså, kom du hem till den här gamla livsstilen, sitta på puben och sådär igen? Hur funkar det då? Ja, det funkar väl bra så länge jag höll tyst om det jag hade varit med om. För var det det? Var du tyst? Ja, först försökte jag väl prata med de kamrater jag hade som var lite inne på det här med känslor. Men det väckte ju ganska mycket hos dem. Så att jag blev nästan som jag ville frälsa alla för det var så underbart att känna. Så jag rekommenderar ju alla att åka till ett kloster eller vara tyst och meditera. Men det låter så lättvindigt, Roger. Alltså är det bara att vara tyst ett tag och så gråta i ett par timmar och så har man tagit tag i sina känslor? Är det så? Lättvindigt. Det tog mig nästan 35 år att komma dit. Så att, ja. Det beror på hur man ser det, visst. Men just att börja titta inåt, det finns ju massor med vägar att gå. Och rädslorna, det är ju det som vi... Det är det som stoppar oss, men att gå ut och våga möta de rädslorna, det tror jag är ett bra sätt. Hur lever du idag med haremet och drickandet och kara-kara-tagen? Jag har slutat med alkohol som du säger, inte ens lättöl. Jag har slutat röka och sånt. Det är bara sånt som har kommit, det är ingenting som jag har försökt med. Utan jag tycker om att känna, jag älskar att känna. Jag har en flickvän. Endast en, inget harem längre. Jag behöver inte ha någon tillflyktsort av rädsla för att hon ska svika mig. Nej, vi har en så bra relation så jag behöver inte vara rädd för det. Det är det som är vinsten alltså, att få känna överhuvudtaget, oavsett vad du känner så att säga, eller? Precis. Oavsett vad jag känner. Ilska, glädje, sorg, kärlek. Att bejaka allt som finns inuti mig. För känslorna för mig, det är ju en del av mig också, precis som kroppsdelarna är delar av mig. Mörker. Att få sitta och kura i mörkret med ett stearinljus alldeles ensamt. Vad skönt, tänker en del. Men för Karina så var det en ren fasa. Och de här rädslan för mörkret, det växte till en ren fobi. Jag kan förstå de som tycker att det är konstigt att man är rädd i sitt eget hem. Men när det blir mörkt så är det inte mitt hem längre. Allting förändras. Jag vet alltså inte varifrån mörkrädslan kommer. Jag kan inte säga att jag har blivit skrämd som barn eller jag har blivit skrämd senare i livet. Så att det är därifrån mörkrädslan kommer. Jag vet alltså inte vad som har hänt. Jag vet inte varför jag är mörkrädd. Jag vet att min mamma har varit mörkrädd när hon var yngre. Men jag vet inte varifrån min egen mörkrädsla kommer. Varje gång som jag har rest så har Karina varit tvungen att arrangera någonting. Hon har inte vågat så ensam hemma då, utan det har varit bekanta som hon ska åka bort till eller grannen som har fått ställa upp. Hon har fått sova hos då. Och det har ju då gjort att jag har fått dåligt samvete när jag har varit tvungen att resa. Hennes fobi har ju då gjort det besvärligt för mig också då. Jag kan ju inte säga just att jag är jätterädd att det ska komma in någon och mörda mig. Det, just så specifikt, det kan jag inte säga att det är. Utan det är ju hela, ska man säga, konceptet, det är ju alltihopa som jag är rädd för. Att vara själv, att sova själv,
Och just det här då att sova, att inte ha kontroll på vad som händer runt omkring dig. För när du sover så, då har du ju inte kontroll. Att ha fobier är ju någonting som väldigt många tycker är pinsamt och skäms för. Man vill dölja det på alla sätt och vis och att man absolut inte får visa på något sätt. Och det innebär att jag kanske påverkar en mängd olika situationer. Att jag låter bli att göra massa saker för att jag tycker det är så pinsamt. Och det är inte lätt att ha en fobi. Första gången när jag träffade min psykolog så gick vi igenom precis hur jag beter mig när jag är hemma själv och när jag ska gå och lägga mig. Allting som jag gör och alla tankar som kommer och hela mitt beteende. För det var ju helt fel alltså. Jag gjorde ju helt fel. Jag var ju nog ett skolexempel kan man säga på hur man inte ska bete sig. För vad jag gjorde var ju att jag försökte när jag kom hem då var själv intala mig själv att i natt ska jag sova. I natt ska jag kunna koppla av. Det är inget farligt. Det kommer inte hända någonting. Slappna av liksom. Jag kommer att kunna sova i natt. Och så samtidigt vad gör jag? Jo, jag går och kollar hela huset. Känner igenom garderoberna, kläderna. Jag hänger galgar på dörren. Jag kollar så att alla dörrar är stängda 3 gånger liksom innan jag går och lägger mig. Och när jag går och lägger mig så låser jag in mig. Ligger i gästrummet. Sover inte ens i min egen säng. Och har gärna då baseballträt också jämt mig i sängen. Och jag menar vad jag gör då är ju att jag först talar om för min egen kropp att det här är inget farligt. Och sen beter jag mig som om det vore livsfarligt. Jag ger mig själv dubbla budskap. Och det hade jag faktiskt, hur dumt det än kan låta, det hade inte jag förstått. Första natten jag sov själv så, jag gjorde ju alltihopa detta då. Jag gick och la mig och tänkte, men det här kommer liksom inte att funka. Och jag kände hur hjärtat slog och hur alltihopa det här kom, att man blir orolig, man blir torr i munnen och man hör liksom bara sitt eget hjärta slå. Men så tänkte jag, nej, nu ska jag inte tänka på det här. Det här kommer att funka. Och så släckte jag lampan och så la jag mig ner och så la jag mig som jag brukar då sova på sidan. Och så tänkte jag så här, nu ska jag alltså tänka, vad ska jag ha på mig imorgon och är något speciellt jag ska göra imorgon? Och så kände jag helt plötsligt att, men gud, jag är på väg att somna. Och då blev jag... Så jag liksom tänkte, men nu slappnar jag av. Det här går ju inte. Och så tänkte jag, men det är precis det jag ska göra. Bort med de andra tankarna nu. Bort med alltihopa det här. Och så tillbaka igen. Vad ska jag göra imorgon? Vad ska jag ha på mig? Jag tar det och det. Och liksom behöver jag stryka eller något? Nej, ingenting sånt. Och sen somnade jag. Och sen vaknade jag 6 på morgonen av att Peter ringde. Och då var jag så glad så jag grät och bara skrek liksom, jag har sovit själv och jag har sovit i min säng. Och jag har inte haft, liksom, jag har inte låst dörren in till sovrummet, jag har inte haft baseballträt. Och, ja, det var lycka alltså, verkligen lycka. Det är så härligt att höra henne. Det liksom verkligen lyser och glädje när hon berättar att hon har kommit över det här. Gunilla Mörkred, hur var det? Ja, inte så att det är någon större besvär. Jag ser mörkret som någonting man kan gömma sig i, men det kan ju, andra saker kan ju också gömma sig för någonting annat. Ja, jag menar det. Ja. Så att, men det är inte, nej, inte så. Men du har varit rädd för en rad saker. Vad har du varit rädd för? Ja, rubbet, kan jag säga. Allt som min fantasi kan hitta på, men konkreta saker. Flyga, köra bil, simma på djupt, gå ensam på stan. Ja, alla sådana där lite vardagsskräckgrejer som jag till slut blev så fruktansvärt trött på att se mig själv som. Och väldigt låst måste jag ha blivit. Oerhört låst, för det har jag liksom märkt att jag krympte mitt liv genom att jag identifierade mig med mina rädslor. Mm. Jag var den som inte flög och jag var lite märkvärdig, tyckte jag nog. Flygrädd, Henrik. Ja. Det har du också varit. Och ändå, ja, okej. Och ändå sitter du här idag. Hur har du fixat hit dig idag då? Ja, alltså jag hade ju lite så här planer på att kanske ta tåg eller bil och sådär. Jag känner ändå att jag, likadant här som du säger, att jag måste gå vidare, jag måste lära mig flyga, för jag vill ju se världen också, kunna komma härifrån och kunna ta mig och allt det här. Så att jag måste göra någonting åt det. Mm. När du var 25 år, då fick du panikångest för första gången. Ja.
Och det var obehagligt, för det, jag visste inte vad det var. Och, du hade ingen aning, du hade inte känt någonting i förväg alltså? Nej, ingenting. Utan det var som att trycka på en knapp så här, så började jag tappa känslan och andas väldigt häftigt. Och det kändes som att jag försvann helt enkelt. Och så in på sjukhuset, och de sa väl i princip ingenting. Och jag gick med det här i 6-7 år. Kom fram och tillbaka. Den här paniken. Det kunde komma precis när och var som helst. Du måste också bli väldigt rädd för att den skulle komma. Så att säga. Ja, och det var ju rädd för när jag skulle flyga hit också. Tänk om ångesten kommer. Tänk om jag inte flyger. Tänk om jag inte tar flyget. Jag hoppar av. Jag har gjort några gånger. Men det funkar ju den här gången. Ulla, känner du igen det här att rädslorna växer och växer? Ja, ja. Vad har du varit rädd för? Jag har varit rädd för att hålla föredrag. Och jag har varit rädd för att gå på stora fester. Och allmänt blyg kan man säga. Och jag till exempel gick inte på bio på 10 år. Mm. Vad var du rädd för? Vad skulle kunna hända då? När jag skulle hålla föredrag var jag rädd för att liksom komma bort mig, tappa orden. Liksom inte, det skulle inte vara tillräckligt bra till exempel. Mm. Och på fester var jag rädd att jag kanske inte skulle vara tillräckligt trevlig då när man blir bordsplacerad och inte kunna hålla igång en konversation till exempel. Mm. Skulle uppfattas som tråkig. Har det alltid varit så här med dig? Eller hur började det? Nej, det började när jag var 16 år och var utbytesstudent i USA. Jag tyckte det blev en lite för hård påfrestning. Så när jag kom hem kände jag mig väldigt misslyckad och fick mycket ångest. Och det liksom späddes på hela tiden. Så drog du mer och mer undan, eller? Ja, började undvika fler saker. När ni har berättat om detta med att vara rädd, vad möts ni av för förståelse då? Vad säger folk till er, Henrik? Ja, alltså när jag hade det här som värst, då mina kamrater då, eftersom jag känner att jag krymper ihop, så kallar de mig som, där kommer pygmen, va? Och det var inte, och det sa de ju för att de tyckte det var roligt det här, och jag hade ju ingen humor då i alla fall. Nu kan jag ha det. Mm. Och det var jobbigt, för de hade ingen förståelse, och på den tiden hade jag också en relation och till en kvinna, och de tyckte ju att jag var alltså ingen karl. Så att vem tyckte att du inte var någon karl? Ja, både mina svärföräldrar och den kvinna jag levde med, va. Jag var inte man och så att Det var jobbigt, och även för som sagt vänner att kunna förklara vad jag hade. Det förstod ingen. Mm. Ingen förstod vad jag uttaget höll på med. Mm. Ryggen idag, du också? Inte blivit förstådd så att säga? Hur ska jag svara på det? Det har jag väl. Jag tycker nog de flesta människor säger att de känner igen att de är rädda för saker och ting. Men jag krävde ju en sån här väldig förståelse då när jag tyckte livet krympte ihop. När jag försökte undvika allt som jag var rädd för, så tyckte jag att vad dumma människor är som gör saker om de är rädda. Det var bara att avstå att göra det då, tyckte jag. Och kände mig lite finare. Och så hävdade jag min rätten att bli respekterad, att min rädsla skulle bli respekterad. Och det låter som att du skapade själv en sån identitet. Exakt, den rädda Gunilla. Ja, exakt. Ja, identitet, det blev ju min identitet. Och jag stod där och krävde att min man skulle acceptera och respektera min rädsla. Jag hörde det själv sa det på en gata i Milano en sommar. Ja. Och det ville inte han. Vad sa han? Ja, jag kommer inte ihåg exakt, men han blev förbannad och vi var förbannade på varandra. Och jag krävde detta, och han sa att jag vill inte respektera din rädsla. Jag förstod inte det där. Så gick det några år och saker och ting hände, och plötsligt så, det är ofta så när man läser i någon bok eller så där, så såg jag det här med att jag identifierar mig med min rädsla. Ja, just det. Jag presenterar mig som Gunilla som inte kan flyga. Gunilla som inte kan det. Fint med mig, va? Men, och så hörde jag liksom, detta är ju inte klokt. Det är inte jag. Mitt liv blev så lite, så då började jag ändra på det. Mycket för min dotters skull, som var 6-7 år då. Hur tänkte du då? Nej, jag tänkte att jag vill inte ge henne. Jag har redan präglat henne med min rädsla så pass mycket. Så att nu vill jag visa, det enda jag kan ge henne är att visa att man kanske kan ändra på det. Mm. Att det inte behöver vara fast för livet. Det här med att gömma sig bakom rädslan, känner ni igen det?
Har ni skyddat någonting i er själva genom att gömma er bakom rädslorna? Ja, det är väl kanske att tacka nej till saker som jag har velat göra. Tacka nej till fester till exempel. Att inte visa sig med hela sin rädsla. Mm. Det är väl kanske... Ja, då har jag nog kanske gömt mig bakom rädslan. Ja, jag har nog... Jag har sagt nej till mycket. Mm. Alltså. Hellre varit hemma i hemmets trygga vrå. Ja. Absolut. Mm. Men när ni sitter så här, det är faktiskt fruktansvärt svårt att förstå. Här sitter det tre skraja människor. Men ni är ju före detta skraja, ja. Och för sig. Men det är svårt att förstå. Men just då behöver man ju verkligen skaffa sig ett skydd eftersom man är rädd. Så att jag tror att den allra mest säkra människa ska man nog alltid titta lite extra på och tänka, är det egentligen? Mm. Är du men så tänker man ju om dig, Gunilla. Skådis, ja, du har haft alla de här kvinnorollerna, starka, robusta kvinnorna. Ja, just det. Jo, men där har jag alltid tänkt att det är ju inga hulkenkvinnor, så att de måste ju ha de här andra sidorna också. Och så har jag tänkt att den starka sidan, den Moa eller sådär, den finns där. Men hon måste ju också ha haft det här andra, för alla människor har ju motsättningarna i sig. Va? Så att då har jag inte tyckt att det är så. Då har jag bjudit på min del i det där. Det andra är ju egentligen då ett yttre. Men detta med att vara skådis, att utsätta sig för det då? Finns inte rädslan där? Nej, där har jag ju ofta känt mig trygg, i alla fall på de senaste 20 åren. Det är ju inte så konstigt, för där slår man ju fast vad som ska hända. Man vet vad som hur det går på slutet. Så det skapar en värld. Ja. Mm. Hur har ni kommit ur det här? Har ni haft professionell hjälp? Ja. Vad har du gjort, Ulla? När jag kom hem från USA så gick jag vanlig dynamisk terapi. Och den terapeuten letar ju mycket i barndomen och så. Och det skulle vara någonting där. Men... Du menar en terapeut som bara pratade med dig? Ja. Alltså? Ja. Men samtidigt så uppmuntrar han mig att försöka ta mig ut, va? Och börja göra saker igen. Så att jag kom ut en bit i alla fall. Men inte fullt ut. Så sen under 16 år så levde jag med den här rädslan för att tala inför grupp till exempel. Och rädslan för att gå på fester. Så att jag tog mig aldrig till universitetet och... sånt som jag ville göra. Mm. Men sen, efter 16 år så gick jag i kognitiv beteendeterapi. Som är, vad gjorde du då? Jo, då får man dels utsätta sig för det man är rädd för. Och dels fundera över vad man tänker i situationen. Analysera sina tankar lite grann. Eftersom tanken då föder ångest och tvärtom. Ångesten föder irrationella tankar. Så man försöker bromsa den spiralen, ja, så att säga. Precis. Har du också gjort det? Ja, jag tycker inte att jag har kommit över det, men jag kan hantera det. Så att jag har lärt att leva med det, så att säga. Och vad jag har gjort med det är att jag känner nu efter den här perioden som jag hade så här jobbigt, det är att jag är trygg i mig själv genom familj och allting som har gjort det. Plus att man skapat ett eget liv genom egen firma och jag har min kontroll. Nu har jag kontroll över mitt liv, det hade jag inte tidigare. Så där tror jag att jag har kommit en bit väg, men jag har ju fått jobba med det här mycket själv. Mm. Har du någon sån riktig säkerhetsåtgärd för dig eller? Nej, jag vet exakt att det har med kontroll att göra för min del. Jag vill liksom ha kontrollen, gärna flyga planet själv, köra bilen själv, båten, allt där. Och det kan jag inte göra. Nej. Skulle det vara säkrare? Ja, jag tror det. För mig, ja. Men nu är det då, har du Sobrilen i fickan? Jag har Sobrilen. Och den får liksom ligga den får ligga där. Som en... Ja, då. Den ligger där. Tryggt och fint. Ja. Gunilla, hur har du gjort då? Ja, jag har jobbat mycket själv också, naturligtvis med hjälp av närmaste vänner. Kärlek är ju en bra, det är väl nästan rädslans motsats på ett sätt. Men jag har väl jobbat mycket med att omprogrammera mig i mitt tänkande och i mitt huvud. Hur jag ser på både livet och det här med att förvalta sitt pund. Och att jag kommer ju aldrig i närheten av det om jag ska krympa mitt liv. Och bara liksom kryssa mellan faror. Då kommer på att ett slöseri. Ja, det är det. Jag är ju här för att hitta någon sorts mening med mitt liv. Och vad gör jag med det? Och det hittar jag absolut inte så. Och sen har jag kommit det här med, som jag förut nästan föraktade på ett sätt. Att vara rädd men göra det ändå. Det är där jag är nu.
Jag är fortfarande rädd. Jag trodde att det fanns ett liv utan rädsla förut. Att man skulle kunna göra någon sorts vetebulle-liv utan rädsla. Så, ja, så var det bort allt svart och ont. Men det har jag ju förstått. Att du har accepterat att det kommer alltid finnas där. Resten. Mörkret ger ljuset liksom glans. Och där. Det måste vara. Men första gången du flög då, hur kändes det? Jag har gjort några sådana här skräckförsök under åren att flyga. Då. Men det riktiga allvarliga försöket för några år sedan, jo det gick bra. Jag var rädd men jag gjorde det ändå. Och det var alltså det var så hemskt stor skillnad än att bara säga nej tack, jag vill inte åka till Indien, pang, som det var liksom förut. Va? Jag var fantastiska erbjudanden och så sa jag bara, haha, inte klok, flyga till Indien. Det kan man väl inte göra. Och så... Har du också gjort det? Du bara kastade in i det hela? Ja, i alla fall nu efter sen jag gått på terapi har jag gjort det. Då har jag börjat plugga till exempel. Ja. Och börjat göra saker som jag inte alls gjorde förut. Det har jag gjort. Och vi har liksom utökat vårt fritidsliv. Jag börjar åka skidor igen och... Ja, utnyttjar livet mer, man säger, förvaltar sitt pund och liksom hittat mina resurser som människa. Va? Mm. Men när man förändras så mycket som du måste ha gjort, hur tar omgivningen det? Din man, hur har han tagit det? Han har ju fått en ny jolla. Jo, det har han fått och jag hade ju inte förklarat för honom heller problemens vidd. Eller liksom att det var så fortfarande, va? Utan han gifte sig ju med en kvinna som var försiktig och han accepterade ju det. Och förstod inte att det var ett problem riktigt. Så att det är klart, det var ju väldigt omställning för honom. Kvinnor ska ju vara försiktiga också. Ja. Jag menar, det är en enligt och en riktig man är inte rädd. Nej, nej just det. Så det är typiskt att man accepterar det. Mm. Men samtidigt så har han utvecklats också, va? Nu. Hur har du hanterat det? Vad gör du när du känner att du kommer det? Eller rädslorna? Paniken. Ja, i situationen. Ja, då talar jag till mig själv och säger så här, Henrik, ta det lugnt, det är inget farligt. Och sen om det nu kommer i en bil eller kommer i, på tåget och sådär, så kan man öppna ett fönster, jag kan gå ut och prata med någon. Då tar jag det väldigt lugnt. Mm. Så hoppar jag in i bilen igen. Så därför tycker jag att jag har klarat allt det där med bil och båt och tåg också skapligt. Och så snackar du i telefon mycket. Ja, mycket. Och den där, just det, mobiltelefon är toppen att ha. Så. Då kan jag ringa hem till min fru och jag kan sitta och prata en 10 minuter och bara prata om något annat, för då lägger det sig där. Så att den där telefonen, det kan jag faktiskt rekommendera att ha med sig. Det är att skingra tankarna direkt, ta tag i någonting. Mm. Man försöker med radion också då och så där, men det kanske inte hjälper och då ringer jag istället. Mm. Nu är det skidliften här. Skidliften, ja. Jo, det är, eftersom jag tycker om att åka skidor och sen är de här hängliftarna är ju väldigt... hänger ju rätt högt. Ja. Då blir också den där paniken, jag kan inte stanna den. Och då är det bra om man har med sig någon man tycker om, för då kan man sitta och vänslas lite och tänka på lite annat. jag kan inte fixa prickar varje gång jag ska åka. Ja, men man är inte alltid med. Hon är på telefon. Och då blir telefonen. Tango is good, Rickard. Skriv till oss eller ring till oss. Vi är tillbaka på måndag. Ja, du får verkligen passa det där. Eller älskar du att du kanske ska bjuda med oss? Ja, det får jag. De tar tre de här, tror jag. Tre. De tar tre, ja. Ja. Vi frågar.